Hej, vi heter Sara och Jenny och vi sitter med i kyrkorådet i Sollentuna församling. Jajamän, just nu befinner vi oss här på Teneriffa och hälsar på vår vänförsamling i Los Cristianos och våra utsända volontärer från Sollentuna, Felix och Filip. Och de ska ställa upp i kyrkovalet i höst, precis som vi ska. För vi tycker det är viktigt att det finns en blandning i åldrar bland de olika medlemmarna runt om i Sveriges församlingars styrande organ. Och efter flera år i ungdomsstyrelsen så kände vi att det var ett naturligt steg att kliva upp i kyrkorådet och vara med och påverka beslut som fattas i vår församling. Och vi hoppas att ni också vågar göra de ungas röster hörda. Lycka till!